Jag heter Gulbeden Kolbay och är konstnär. Jag jobbar med performance och har gjort det i 15 år. Vi är just nu på SIGHT som är en plattform för dans- och performancekonstnärer. Anledningen till att varför jag just jobbar med performancekonst är för att jag anser att performancekonst är möjligheternas konstform. Det finns plats för allt, verkligen. Förut ville jag bli musikartist och kände, men det är för begränsat. Och jag med performancekonst kan jag uttrycka ett väldigt brett spektra av mig själv. Både med ljud, rörelse, installationer, kostym, ljussätta, filma. Det finns plats för alla konstformer i performancekonsten. Mitt konstnärskap handlar om ett befrielsearbete. Bakgrunden till min verksamhet grundar sig på oss människor som lever i samhällen där det finns förtryck. Strukturer som vill hålla oss vid vissa format och som tvingar oss till att leva små liv. Jag vill inspirera genom min konst, genom mina uppträdanden, genom mitt budskap. Att alla människor kan leva ett liv i frihet. Jag tror att mitt bidrag till det sörmländska kulturlandskapet är mina samarbeten som jag har haft under de här 7 åren i Gnesta kommun. Det är bland annat Ebba von Waschenfeldt som är glaskonstnär i Skeppsta. Vi gjorde ett kunskapsutbyte där vi introducerade varandra till varandras konstformer. Och detta presenterades i en utställningsform där ute för några år sedan. Jag har också varit med och drivit ett ateljékollektiv i Gnesta under de senaste 3 åren som heter Pölen. Och där är vi 7 konstnärer som har våra arbetsplatser. Jag har också visat föreställningar för barn och unga. Ett allkonstverk som heter Moment som jag visade på Elektron i Gnesta kommun. Där jag också samarbetade med musiker, bland annat Jonathan Ed från Långsjöteater. Min verksamhet består av 5 pelare. Den ena pelaren är att vara ledare. Den andra är att vara följare. Den tredje är att vara lärare. Den fjärde att vara elev och det femte att vara en del av det kollektiva. Alltså att vara med i en förening.